Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalendervideo. Om ni undrar, varför har hon inget smink? Och om ni undrar, varför har hon lite lägre energi än vanligt? Jag försöker dock att vara positiv. Så har jag ramlat i veckan, därav att jag inte har fått video på några dagar. Jag ramlade ganska duktigt i duschen i tisdags. Och kan inte gå, kan inte stå. Och det är allmänt synd om mig. Jag har också ett sår lite överallt och så. Jag har tagit på mig långärmat så ni ska slippa se mina blåmärken. Men jag känner mig helt okej, så jag tänker att vi sliter upp lite adventskalender tillsammans idag. Idag ska vi öppna Kiko Milano. Och Kiko är alltså ett italienskt varumärke som tidigare har haft butiker och så i Sverige, men de finns inte kvar. Däremot så kan man köpa, precis som jag har gjort här, Kiko på deras egna hemsida. Och man kan också köpa, jag tror, på Zalando, kanske på Boost, jag vet inte riktigt, men nu finns jag i alla fall på flera ställen och det är väldigt enkelt att få tag i. Och de har för första gången någonsin en adventskalender. Och jag älskar Kiko och min festmans familj har tidigare haft hus i Spanien. Och vi har varit väldigt, väldigt mycket i Spanien. Och där brukade, där finns det fortfarande antar jag, men vi brukade vara jätteofta på La Seña Boulevard. Och där har de en jättefin Kiko-butik och jag har använt och testat jättemycket. Och jag köper alltid Kiko när vi är utomlands. Men idag ska vi alltså öppna deras adventskalender för första gången. Om du inte vet vem jag är, hej, jag heter Margareta. Och jag öppnar så här års massor av adventskalendrar. Och idag så faller det alltså på Kiko. Den är plomberad, ser jag. Den har Clister Labs på Seedseeds. Och vi ska få på båda, eller? Jajamän. Ska vi se här om vi kan komma in i denna lilla lådan. Och som sagt, om jag är lite, just nu så känner jag mig glad och peppad och så, men om jag är lite tystare än vanligt, lugnare, så vet ni att det är för att det är väldigt synd om mig. Nu ska vi se här. Wow! Kolla vad fin! Alltså, wow vad fin! Låt oss se, jag kan inte se ett skit på de här. Låt oss öppna den här i alla fall här. Är lucka nummer ett. Kiko är för övrigt sådär mellan prisklass, ni vet. Det är inte dyrt, det är inte billigt, utan det är någonting mitt emellan. Typ tänk Isadora i pris kanske. Maybelline, L'Oreal och så vidare. Nu ska vi se. I första luckan så har vi en Holiday Premier Crystal Lip Balm. Oj, vad vackert! What? För det första så har vi en fullstorlek, det är ett läppbalsam. Den är jättefin och den är jättesparklig. Om ni vill att jag testar grejerna från den här pressen så gör jag mer än gärna det. Okej, först har vi alltså en fullstorlek. Liten det. Eftersom den här var så himla fin, hörni, så kommer jag sätta tillbaka dem så att jag kan göra den fin igen. Den här var enormt vacker, en av de finaste jag sett faktiskt. Jag ser ingenting. Där är trean. Det hjälper inte mig, det är inte dig vi letar efter. Två, där är två. Jag har sett fyran och femman också. Mycket bra. För oss. I lucka nummer två så är det. Och om ni undrar vad ungefär vad jag betalade för den här, så tror jag att jag betalade ungefär 99 euro. Så typ lite mer än 1000 kronor. 1200 ungefär kanske. Det här är en High Pigment Eyeshadow. Och det här är från deras ordinarie sortiment. Det är färg nummer 30. Och de här är jättefina. Så mitt jag minns så har Kiko otroligt fina ögonskuggor. Och det här är en väldigt fin, neutral, topic färg som jag tror kommer passa otroligt bra på många människor. Full storlek, I love that for us. Man har inte trean här borta någonstans, så är inte det. Trean, ja. Oj, lite svårare att få upp, okej. Det verkar också bara vara fullstorlekar i den här, jag hoppas verkligen det. Oh, vi har ett nagellack. I lucka nummer tre så har vi nail polish. Förlåt, jag har ett sånt jävla sår här från att jag ramlade mitt, ser ni, precis på en sån här, så varje gång jag kommer åt någonting så gör det så jävla ont för den är så djup alltså. Så jag kommer säkert gnälla över det. Det här är i alla fall ett nail lacquer i Power Pro. Och jag vet inte vad färgen är. 15 heter den bara, men det är som en fin metallic typ champagne. Otroligt fint, jag tog den att vrida om lite, det var inte det lättaste. Jättefint nagellack. Lucka nummer 4. Ett lipstick, en stylo lipstick, vad är det? Unlimited stylo heter liksom den och den är från 17. Oj, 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 vad fin. Sing, shalabing, barabing, barabong, jävla vad vacker. Jätte, jättefin röd färg.
Gud, jag tror att vi definitivt måste göra ett litet kik och testa de här. Som sagt, lova och lämna mig en liten kommentar nedanför om ni vill se det, så ska jag göra det. Jag har spelat in första, den borde komma om några dagar. Spelat in första testa smink från de danska kalendrarna. Jag kommer fortsätta göra dem så länge ni tycker att de är roliga. I lucka nummer 5 så har vi en fransbyare. Och det är en, jag tror inte att jag har testat Kikos fransbyare, så jag kan inte säga om det här är speciellt framtagen för kalendern. Det är dock brandat i metallen på Kiko, eller om det här är i ordinarie sortimentet. Men vi har också fått en, du vet, den här ska man ju byta ut efter ett tag, så att du inte skadar fransarna. Och det har vi fått, och jag gillar generellt att få fransbyare. Jag tycker att det är en sån här bra grej. Jag trodde förr, vad var det här, 5? Jag trodde för att, vadå, alla har en fransbyare. Men ni är så många än som säger bara, åh, jag äger ingen. Och jag blir typ såhär bara, va? Det borde ni absolut ha, älskar fransbyare. Nu letar vi efter lucka nummer 6, den är här längst fram. Alltså den är så himla fin. Jag har aldrig sett en kalender på det här viset innan. Okej, ska vi se. Vi har en fullstorlek igen, alltid fullstorlek hittills. I love this calendar. Already. Det här är Kikos Everlasting Color Precision Lip Liner. Och den är då i matchande med det röda läppstiftet. Så det här blir onekligen det perfekta röda. Och den har den här, oj, jag tog ut, vad heter det, Sharpin. Som man kan vässa den med. Men det här är en sån här liten silikonapplikator du kan smeta ut lipliner med, som är fenomenalt bra. De här har jag testat ifrån Kiko, vet jag, och tycker mycket om. Jag tycker som sagt otroligt mycket om Kiko som helhetsmärke. Det finns alltid några små duds i alla märken. Men generellt, här är sjuan. Men generellt så gör de jättebra produkter. Nummer 7, det här tror jag är en svamp för den är så lätt. Zazemen. Oj, den är rosa. Jag vet inte varför jag förväntade mig en röd. Men det är nog för att kalendern är röd, kanske. Men det är alltså en beauty blender. Nej, en beauty sponge. Som man då blöter. Jag vet inte, svårt att avgöra om den är mjuk eller hård. Det känns ganska bra. Älskar att få en beauty blender. Det är typ bästa verktyget, tycker jag. Och få i en kalender. 8. Var jag på 8 ens? 1, 3, 4, 6, 7. Ja, titta. Vi har en fullständig mascara. Den var hella chunky. Det här är Maxi Mod Volume och Definition Mascara. Assigning. Fullstorlek igen. Kiko is killing it. Ingen är chockad. 9. Jag älskar att jag kommer få kommentarer. Men Margareta, du är lika glad som vanligt. Men du vet att det finns ju ingenting som dödar mig mer än att behöva sitta still i ett rum och bara, nu ska du vila. Jag sa det till Fredrik, Fredrik bara, du får vila över helgen innan du börjar jobba. Jag sa, fuck you bitch. Nej, det sa jag inte, men jag sa det aldrig i mitt liv. Kalendrar ska öppnas, det var vad jag sa. En borste också. Älskar också att få sminkborste. Jag vet att ni inte allihopa älskar det, men jag älskar det. Det är deras nummer 02. Jag vill bara säga det att Kiko har en pensel. Det är nummer 07. Det är en jättestor, fluffig, snedskuren pensel. Det är världens bästa bronzer brush. Det finns 10 miljoner videor där jag använder den. Jag använder den inte lika mycket längre för att ni tycker att det är så jobbigt. Den är så svår att få tag i. Den är inte ett dugg svår att få tag i, men jag förstår vad ni menar. Och jag har inte använt den så mycket video längre. Men det är universums bästa bronzer brush. Och jag älskar generellt kvaliteten på Lykos, nu är du jävla helvetet, Kikos penslar, de är jättebra. Lyko. My goodness, de är också bra i tjej. Lucka nummer 3. Vi är bara på 10 och vi har bara fått fullstorlekar. Vi har fått deras Pearly Eye Base. Vet du vad, den här tror jag att jag har testat, men jag är osäker. Nu ska vi se här. Det här är i alla fall Pearly Eyeshadow Base. Och det är en ögonskuggsbas som också lämnar då en lite iridescent flare på ögonen. Kan inte säga, jag tror att jag testat den här, men jag är inte helt säker. Så jag vågar inte ge en recension, men jag testar den gärna igen för er. 11. Vi har en Intense Color Long Lasting Eyeliner. Det är alltså en kajolpenna i full storlek. 16 är färgen. Weird att inte ha, den svarta är alltid 1 eller 100 eller 00 eller så. Svart kajalis i alla fall, mycket bra. Var det 11 eller? Vad var det för nummer? 12 har vi här. Okej, vi ska se. Wipes har vi fått. Det
då en mini. Alltså, inte för att det är något fel med det, vi har fått så mycket fullstorlekar, men det här känns som en mini. Det här är i alla fall Pure Clean Wipes, Waterproof Makeup Remover Wipes, 10 stycken. Jag säger det förut, jag säger det igen, eller jag har sagt det förut, jag säger det igen. Är inte ett big fan av wipes, jag använder i stort sett aldrig det. Enda gången jag någonsin skulle använda en wipe är till exempel om vi skulle kampa. Nu är inte jag typen som kampar, men ni förstår vad jag menar. Men, jag använder hellre ett micellärvatten även då. Så jag vet inte, men okej. Helt okej i en kalender. Jag vet att ni också är många som fortfarande använder wipes. Sen att det borde vi ha en diskussion om. Men det är en annan diskussion. 13. Här har vi ett miniläppstift också. Så jag kan i alla fall meddela att det inte bara är fullstorlekar i den här. Men det är inte långt ifrån. I den här, oj vilken fin. Oj vilken fin färg. Det här är Holiday Premier Mini Powder Lipstick i 02. Vet ni vad det ser ut som? Den ser precis ut som Pillow Talk. Ifrån Charlotte Tilbury. Wow. Okej, vi får se. Den ska jag måste testa, känner jag. Var det där 13? Då är det 14 nu då. I 14 så har vi en Yellow Clay Mask. Alltså en hudvårdsprodukt, även den i full storlek. Och här vet ni också då kanske att Kiko har ju då ett fullt sortiment med hudvård i sitt sortiment också. Och den här har jag inte testat. Det är Nourishing och Glowing Clay Mask. Mycket svårt att acceptera eller tro det. Alltså clay, alltså lermasker, är inte synonymer med lystergivande, återfuktande, nourishing överhuvudtaget. Men det sagt så kanske den är jättetrevlig för det. But I do not buy it, så att säga. Men ändå kul, tycker jag. Var det där 14 eller? Jag tyckte att jag såg 15 här någonstans förut, jag ska bara se. Här är 15, ja. Alltså tanken är ju säkert att man ska ta bort dem så det är lättare att se. Vad har vi här då? Nej. You guys were so close! De är ursäktade för att det har varit så bra innehåll i den här. Speciellt med tanke på att den har kostat lite mer än 1000 spänn. Men det här är såna här små face stickers, ni vet. Såna här som jag gillar. Ni vet, små kristaller. Jättegulliga. Jag har också sparat alla sådana jag öppnat i en kalender för övrigt. De ligger här bredvid fortfarande. Här har jag bland annat från någon av de bebiskalendrarna. Här har jag också något mer jag har sparat. Och Sephora så har jag också liggande här och så. Så att jag sparar alltid dem. Jag tycker att det är en skitbra grej. Och väldigt roligt. Easy way to elevate your makeup. 16. I 16 så har vi en eyebrow designer gel mascara. Så det här är alltså en genomskinlig, tror jag. Jag måste nästan titta. Jajamän. En genomskinlig brungelé. Även den i full storlek. Det är hela 4,6 ml den här. Det är fan en bra stor brungelé alltså. Jag vet inte, jag har börjat gilla den här looken lite mer på mina bryn. Och det är bara brungelé. Och lite penna längst ut så här. Jag vet inte. I'm trying something new. What do you think? 17, där är 18, 24, 21, 17. Oh. Det här är nog någon mask av något slag. Det var det. Det är en energizing eye patch. Så det är sån här under eye patches då. Visible coffee powder. That's weird. Ja, det är i alla fall ögonmasker som man sätter under ögonen. Älskar det. Hade gärna sett 2 eller 3 den dock. But I am also very petty. 18. Etta. Åta. Åta. Etta. 81. Nej, 18. En pencil. We have a kabuki. Oj, vad liten du är, bubbis. Åh, vad skön du känns. Det här är nummer 13, deras kabuki. Jag har inte använt den här någon gång. Men deras penslar är bra mjuka. De är ju riktigt fin kvalitet också. Den första, nummer 7, som jag har, köpte jag, tror jag, under min första resevlogg på den här YouTube-kanalen. Det är alltså 6 eller 7 år sedan, när vi är i Spanien med min familj, min syster, min svåger och min pappa. Vi tog med dem till huset i Spanien. Och då handlade jag, ni som har varit med så länge, Lord have mercy. Nej men gud, varför la jag ner den här igen? Herregud. Nej men då handlade jag nummer 7, tror jag, första gången. Och den håller fortfarande upp enormt mycket trots att jag har testat den, eller tvättat den typ 15 miljoner gånger liksom. 19. Det är också en sjukmask då, gissar jag. Vi har fått deras Holiday Premier Lip Mask. Så det är en sån här liten mask, ni vet, som man sätter för läpparna. Jag älskar att de här är gjorda i Korea. Som sagt, alla som gör cheatmaskar, eye masks, lip masks, är de inte gjorda i Korea? Throw that shit out. Nej men alltså, det finns säkert de som kan göra bra. Japanerna gör också väldigt bra. Men de är inte gjorda i Asien. Get the fuck out of here. De gör de som överdrivet bäst. Och det är en liten lip mask.
20! Bara bing, bara bong. Sugi. I 20 så har vi en flytande eyeliner. Den här är bra. Det här är nog samma som de har haft i alla år. Jag känner verkligen igen förpackningen. Det är deras precision eyeliner. Det är den här klassiska, ni vet, dip liner grejen. Superenkel att göra en fin eyeliner med. Den är lite så här satinig, den är inte riktigt glansig. Alltså vinyl, men den är inte heller matt. Men den är så trevlig, sitter så fint hela dagen. Behöver definitivt typ en olja för att få bort varenda liten rest liksom. But it's nice. Här är det, tror jag, 21 är. Jag har sett den innan. I lucka 21 så har vi ett rouge, eller? Åh, vilken fin färg de valde. Kanske lite mer för oss blekfisar. Kiko är inte det mest inkluderande märket. För att italienarna generellt, de italienska märkena, de franska märkena, de är inte det. Det är så jävla sjukt, det är det faktiskt. Men det här är i alla fall en väldigt, det var en väldigt blek blush. Men det är unlimited blush i färg nummer 06. Väldigt, väldigt fin förpackning tycker jag också Kiko har. Very nice. Ett full size rouge alltså. Det är så bra. Nu har vi 22, 23, 24 kvar. Och de firarna på julafton, va? I Italien, så vi har inte 25 luckor. Vi har 24. I lucka nummer 22. 2, 2. Så har vi ett till läppstift. Vi ska se. Jag gillar ju dock det. Det är väldigt tacksamt för många. Det här är Lip Stylo Shiny, så det här är då inte den fullpigmenterade varianten, i Hydra. Oj, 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 vilken fin rosa. Åh, luktar, åh! Jag har typ glömt det, det här luktar vanilj, fast på Kikovis. Det här är bara en typ av vanilj som alla deras läppprodukter doftar, som bara Kiko har. Åh, jag tycker, jag saknar Kiko jättemycket i Sverige, jag önskar att det var mer widely known. Men när jag har gjort content med Kiko de sista åren så har ni inte varit så jätteintresserade utav det. Och det är ju givetvis för att den inte finns på den svenska marknaden. Men är ni i Europa, för att Kiko finns i de flesta Europa, europeiska länderna. Och ser ni Kiko tycker jag det är 100% värt en liten kikeluring. Lucka nummer 23. Ett lipgloss. De här är också alltså jättebra. Ett tag hade jag typ alla i den här. Och det här är färg nummer 17, den heter 3D Hydra Lip Gloss i färgen 17. Och det är en rosa glittrig variant, så jävla fin. Älskar formulan på de här, svinigt bra. Jag älskade dem under en period där jag absolut inte älskade gloss generellt. Trött, men de är så bra. Jag slummar också, ni får ursäkta alla mina beteenden denna dag. Lucka nummer 24 och den sista luckan i Kikos adventskalender. Och ni vet ju vad jag tycker om adventskalendrar. Det bästa ska vara sist. Och har jag tur så är det det. I sista så har vi, en limiterad packaging för kalendern. Holiday Premiere Made to Shine Eyeshadow Palette. Kolla! Skimmer! Oh my god, de ser magiska ut. Kolla vad sjuka. Kolla vad sjuka, okej, de här, de ska på här, de ska bara överallt i mitt ansikte så ska de här på. Jättegulligt, blir limiterad också inför kalendern. Och där hörni, har vi 24 luckor utav Kikos adventskalender. Det jag vill säga allra först är att det här är en 10 utav 10 i liksom, vad heter det, packaging liksom. Det här är så gulligt, förstår ni hur söt den här skulle vara ha framme under hela december eller? Superroligt varierat innehåll. Majoriteten fullstorlekar. Inte speciellt jättedyr kalender. Helt annorlunda mot de andra renordade sminkadventskalendrarna vi har öppnat. Som till exempel Gloss Gods eller Cosmetics och sånt. De har varit magiska i år, men de är också mycket mycket dyrare än vad den här kalendern är. Så den här får ett mycket bra betyg. Jag vill jättegärna höra era tankar här nedanför. Och om ni som sagt är sugna på Kiko generellt, så go ahead. Alltså de är riktigt, riktigt bra, om jag får säga så själv. Tack för att ni kikade på dagens video. Ursäkta mitt flummiga jag. Önska mig, krya på mig, be en bön för mig. Så hoppas jag att jag är pigg snart och gör lite mer, ja, jag vet inte. Jag skärper till mig lite kanske, helt enkelt. Tack för att ni kikade då, så syns vi igen i min nästa video.